En fysisk idrott med många olika grenar. Vi pratar om friidrott. Oavsett om du har en rörelsenedsättning, synnedsättning eller en intellektuell funktionsnedsättning kan du träna och tävla i friidrott. Jättefint, Arvid! Jättebra! Du kan tävla i kastgrenar som spjutkastning. Ja! Hoppgrenar som exempelvis längdhopp. Och ifall det gäller att springa finns flera olika löpgrenar. Färdiga! Kör! Om du sitter i rullstol ersätts löpgrenarna av rullstolskörning. Även grenen som kallas race running ger dig med funktionsnedsättning chansen att delta i en löpgren. Bra! I friidrott kan du testa vad som passar just dig.